Second try. Fan, man flyger på PC, men använder typ jävla numpaden. Vi får se, det kommer bli spännande. Var beredd på rage quit alltså. Jag har ställt mikrofonen lite närmare min mun nu. Okej, fan kan jag köra. Fan vad hyggen då. Hur fan var det man flög? Jävlar, nu snackar vi. Ah! Don't fuck with me. Ah! Ja, han dog. Han dog. Ja. Yeah. Okej, okay, jag vill bara säga att jag har inte spelat något mer än att jag kört den här i början. Grejerna. Det låter lite mycket att ta igen på det, men det här är jävligt mycket att man ska klicka och sådär. Jag har lärt mig att flyga. Ah! Fan, jag bara dött två gånger. Det går ju bra, det går bra, det går bra. Okej, vad... Oh. You mad! Ah! Sorry. Jag borde mjuta micken nu när jag skriker här. Åh fan, han dog. Soppa, soppa. Get out of the ground. Han har nog flygit lite mer flygplan än vad jag har. Och jag ligger först. Fan vad dålig han är. Om jag vinner ett flygplansrace. Alltså, shit. Hello. Det går lite konstigt att förut. Ner. Men fuck off. Åh nej. Fuck! Ja. Are you mad, bro? Fan vad sad man blir. Min
så dör vi. Åh, nice. Ja, nu kör sten. Har inte du gått den där jävla checkpointsen snart? Oh my god, inte DNF. Nej, fuck. Nej! Nej, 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 nej. Fan, kan lyfta vara för jävla tunt? Vi kan inte få DNF då. Ej, brö! Kom igen. Nomo. Japp, och bam. Fuck sake, sten och namparen. Japp, då var vi helt enkelt inne i wallride, det är någonting. Det är alltså massiv wallride, nu ska vi se. Vi kör en liten omväg här. Jag hoppas att ni kommer gilla de här wallride race videorna. Fuck sake, hur styr man den här biljäveln i luften? Okej, vi har fått checkpointen. Jag ska bara fram och vända. Nu jävlar kör vi. Sight up, ho! Nej! What the fuck? Fan också. Okej, vi måste respawna. Det där var ju nice. Okej. To the second try. So done. So I'm so done. I'm so done. And we made it! Andra försöket, fy fan vad kunglig. Ja, vi fortsätter att köra med vår T20, Trä20. Hey, music off, what the fuck? Nej, vi hade en bra låta fan. Na na lello. Kör jag? Vad långsam jävel jag är. Såg ni grindarna? Om ni inte såg grindarna, hur jävla weird de gjorde. Fuck! And you mad? Sorry, jag kör som jävla dåligt. Måste köra lite mer race, vi får bli bra på det här. Okej. Andra racet, jag vet inte fan hur lång tid det där tog. Men det var roligt. Vi kör andra wallride racet och boom! Wallrides, men fuck, we not got the boosters, boys. Lap. Två. Hoppas att jag har lärt mig någonting på de här gånger jag har kört det här racet. Två gånger, aldrig klart efter ett varv. Inte klart ens inne på ett varv. Alltså. Men alltså, jag har aldrig klart den här jävla wallrollen. Så jävla svår alltså. Det är sjukt svårt.
Ni kan sitta där bara med era fula Xbox-kontroller och bara, fan vad inte från Xbox och PC och allt annat. Men ni kan inte kalla er för gamers. Alltså att ni är bra på sådana spel och spelar med fucking konsol. Man ska spela med PC och P3 och mus. Det är så jävla enkelt att klara det här, men på PC för fan. Men jag vill bli bra på PC, för det är där alla spelar. Så man ska bli med Splay någon dag. Då kan man sitta och spela sådana spel med dem, för de spelar ju på PC. Men det är riktigt dyrt. En grej jag stör mig på som fan, det är att, alltså, jag vill att mina närmsta kompisar ska få en dator, men de får inte för sina föräldrar, jag vet inte fan. Och jag vill ju typ att de ska spela CS och sånt där. Och en dator för det kanske bara kostar 2000, okej, Wallride den här. Men ändå, de får typ inte. Nej! Vad fan! Fuck! Come on. Okej, jag kommer muta micken och skrika lite nu, okej? Mutar jag micken annars är bara lite pinsamt. Jag har inte en aning nu, just nu faktiskt. Jag hoppas att jag mutade micken, men for fuck's sake, vad händer? Fuck! Fan, jag var så jävla nära i början, så ska den här skiten fuck upp. Vad händer? Varför klarar jag inte, oh my god? Fucking Katt. Come on! For fuck's sake! Ow! Men så rör bilfan inte på sig, det går bra! Yahoo! Yahoo! No copyright fucking dude, nej men bra! Nej men tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte att lämna en like om du tyckte om den. Jag vet att det blev lite awkward slutet på slutet när jag bara rage quittade och tryckte avslut. Men glöm inte att lämna en like om du tyckte om den, så helt enkelt hej då!